Anledningen till att vi finns, det är för att skapa ett bättre inomhusklimat och samtidigt minska energiförbrukningen. Vi människor spenderar 90% av vår tid inomhus. Därmed är ju inomhusklimatet, eller komforten inomhus, väldigt viktig för oss. Det är något som vi vet, det finns undersökningar som har visat hur viktigt det är, både för vårt välbefinnande och för vår produktivitet. Men trots det så är det många som upplever problem, stora problem med klimatet inomhus idag. Och då är det inte bara det att man upplever drag och oljud och såna här saker, utan det är även så att det förbrukar väldigt mycket energi. Vad det handlar om, det är ju att man kan växla energi från vatten till luft, eller från luft till vatten, och även från vatten till vatten på ett helt unikt sätt som man sen kan använda för att exempelvis installeras inomhus för att förbättra inomhusklimatet. Grunden i vår tekniska lösning är en värmeväxlare i ett polymert material. Det är den egentligen som vi har det första patentet på. Sen har vi ju även patent på applikationen med den, där vi gör den till ett komforttak eller en komfortpanel som vi säger. Som man helt enkelt monterar i taket i en fastighet för att distribuera kyla och värme. Vi gjorde ju några tidiga installationer då hos en stor kund i Stockholm som heter Arheim. De var faktiskt väldigt skeptiska innan de installerade det här och gjorde egna tester först för att verifiera att det fungerade. Den respons vi fick därifrån, det var att de hade aldrig varit med om att kunna mäta så bra resultat. Sen gjorde de ju då installationer, och idag har vi gjort närmare 20 000 kvadratmeter, där i princip alla som har gjort installationer säger att det är det bästa de har upplevt. Man har ju framförallt mätt i fastigheterna effekten av det vi har levererat, och det är ju världsledande. Det finns ingen som kommer i närheten av den komfort vi kan skapa. Jag gick ju från det stora bolaget, och mina kollegor där tyckte ju att jag var lite galen som gick till det här lilla nystartade bolaget. Men jag såg ju framförallt möjligheten med nya produkter som ger fantastiskt bra komfort. Tillverkningen av våra produkter sker i en fabrik i Vilhelmina. Det är en helt automatiserad tillverkning och dessutom miljöcertifierad. Vi har stor kapacitet just tack vare att tillverkningen är helt automatiserad. Blir det en stor efterfrågan så kan vi utan problem möta den idag. Det finns ju ett antal stora företag, inte minst i Sverige har vi ju åtminstone fem stycken. De omsätter ju mellan från ett antal, cirka 100 miljoner till 3,5 miljard med företag. Och nu täcker vi inte in alla deras produkter, men en avsevärd del i alla fall. Det är ju väldigt svårt att sia om framtiden. Vi vet bara att marknaden är hur stor som helst, och det handlar mer om att vara så smart som möjligt för att ta sig till den stora marknaden. Det kan ta några år, men vi ska dit.